Ja, Ingvar. Ska vi ta min gitarr eller ska vi ta din gitarr? Ta din gitarr. Kändes det, Ingvar? Ja, det var lite ovant. Ja. Men jag har stått och fryser. Stått och fryser, ja. Erkänn att du längtar tillbaka ibland. Ja, lite grann. Framförallt till Norge. Ja. Ja. Vilken publik. Om du inte är alltför kylslagen, ja. Han är väl mer applåder. Fyll på. Om du inte är allt för frösen om fingrarna, kan man begära någonting från första plattan? När kom första plattan? Du som var redan på 1960 tror jag. 60? Eller var det 1860? Ska vi ta den eller du? Gitarr Boogie! Thank you.
Jag tror det är dags för mig också att byta gitarr. Den så kallade Hultsfredsgitarren. Oh, we find ourselves.